Men du, jag vet sedan tidigare år att det är ganska, får jag väl säga i alla fall, hektiska dagar. Ja. Först kommer du från stress och till en annan stress. Hur orkar man? Nej, men det var lite tufft alltså. För att de där jobben som satt var inbokade innan det blev bestämt att jag skulle göra det här. Men jag kunde inte boka av dem heller. Nej, det vill jag ju inte. Om man lovat en sak så ska man hålla det. Såklart. Ja. Och det brukar ju bli ganska sena kvällar, inspelningsdagar. Men jag har också hört att man är vaken ett tag efter för kanske lite festligheter. Hur var det för dig? Ja, det var det väl vissa dagar. Men ibland var man så trött också så man stupade i säng. För det är ju... Vi kunde ju hålla på och filma till 12 någon gång på 1 på natten. Och när går man upp en sån där? Ja, man ska ju vara igång vid 8 och äta frukost i alla fall vid 7:30-8. Hur orkar du? Kaffe och... Nej, men det är lite tufft alltså. Ja. Men med god vilja och goda kamrater och vi hade ju väldigt trevligt och jag visste ju att jag skulle ju inte åka på något vilohem.